Idag befinner vi oss i Järvsöbacken igen, där alla parklinjer är öppna. Men nu ska vi börja i den här, den gröna linjen i barnbacken. Ska testa den och se hur det går. Häng med! Bekvämare, ja. Faktiskt. Vi kör på det. Och medan vi går och tar en kaffe så tycker jag att ni ska gå in på Järvsöbackens Facebook-sida och kolla in när Max berättar om den gröna parken i Järvsöbacken. Vi ses!